Alla krafter som älskar oss, var med oss. Ni som inte älskar oss, håller er borta. I alla tider har människor samlats kring eldar. Och antagligen så kommer människor i alla tider fortsätta att samlas runt eldar. Och när vi gör det så återknyter vi till våra förfäder och förmödrar. Och vi känner en trygghet inom oss. Elden ger oss en inre samhörighet. Månklubben är ett forum för kvinnor att mötas och att hitta in i sin inre måncykel och också lära oss att följa den yttre måncykeln. Den inre måncykeln är menstruationscykeln. Och då är det ju så att månen varje månad växer, blir full och sen är det avtagande energi. Så likadant varje månad växer energi inne i våra kroppar och varje månad avtar energi. Så vi vill synkronisera oss, våra kroppar, våra hjärtan med de naturliga cyklerna helt enkelt. Draken är vaken. I Månklubben då sitter vi och vi gör till exempel en meditation, en trumresa och det finns så mycket krafter som hjälper oss att verkligen fokusera när vi har jordat oss och bara vara och sen göra den här resan och se de här bilderna som kommer upp. Och det är väldigt, väldigt spännande. Och kvällens tema är då fullmåne och eld. Vi ska göra en eldceremoni. Så nu tänkte jag skicka den här talstaven som det här är. Enhörningshornet. Och höra vad eld och måne betyder för mina vänner här i cirkeln ikväll. Så nu skickar jag talstaven till dig, Helene. Tack. Eld och fullmåne. Eld och fullmåne hör ihop. Eftersom elden är energi och fullmånen står för energi. Som kvinna så ska vi ta elden ifrån jorden. Och vi tar också eld ifrån solen. Så vi har solens eld i hjärtat och jordens eld i livmodern. Och tillsammans så får vi vår egen inre eld. Eld står också för sexualitet, livskraft. Och för mig personligen så har vi ju Shakti. Den kvinnliga elden som man arbetar för att skapa sin egen verklighet, skapa sitt eget liv, tycker jag är viktigt. Så det vill jag få in i den här ceremonin. Att skapa sitt eget liv och inte se sig som ett offer för omständigheterna. Tack. Jag är excited. Eldceremoni. Ja, i synk med min inre måne. Jag ska nästan blöda. Det är fullmåne. Så då tänker jag då vad jag kan
synka den här ceremonin med att i mitt inre så vill jag gärna använda eldens transformation till att låta någonting som kanske inte är så sexigt, någon egenskap som jag har, dö. Jag vill använda den här ceremonin för att verkligen fuel my inner fire. Så att jag kan känna den starka tillhörigheten med min inre älskare och min inre mamma och mitt inre glada lilla barn. Det är min intention med den här ceremonin. Målet är att lära känna sig själv i alla sina aspekter. Så att den första övningen jag har med i boken med kortleken, det är att vi tar kortleken och tar upp bild efter bild och säger: det här är en del av mig, det här är en del av mig, det här är en del av mig, det här är en del av mig. Och det har jag aldrig gjort, det ska jag göra. Ja, det ska du göra. Det här är en del. Så att, och gå igenom hela kortleken. Så att jag får en känsla för att varje människa är en tarotkortlek. Oavsett, alltså alla bilderna, allting som händer i en tarotkortlek händer också i en människas liv vid olika tidpunkter. Sen kan det hända i det här livet att jag kanske har som uppgift att gå igenom just den här utvalda delen av tarotkorten, och sen i nästa liv kanske jag går igenom den här utvalda delen, och sen i ett liv kanske jag bara håller på med de här 5 bilderna. Så att då är det ju många liv vi behöver på oss, och sen kommer vi in i ett liv när vi tar fram kortleken och lär känna alla delar av oss själva. Och då är målet att bli det som kallas för en upplyst mästarinna. En avatar. Och när vi vet allting om oss själva, både plus och minus. För vi kan inte säga att vi blir hela förrän vi också har upplevt det som inte är så himla kul att uppleva. Och här inne så känner jag att jag kan få ta del av den visdom som jag har inom mig. Det känns lättare att nå till den här inne, för man får så mycket stöd av tornet och allting som finns här i tornet. Och det gör även att jag har lärt mig att lita på min intuition. Svart magi skadar, vit magi botar. Alltså vit magi gör saker bättre, vackrare, trevligare, roligare. Och svart magi gör saker mer miserabla, mer tråkiga, mer... Och dränerar. Ja, och dränerar och skadar. Så vi springer ju omkring och gör en massa svart och vit magi, alla människor egentligen, utan att vi vet om det. Och det är ju det, allting vi tänker och manifesterar, så att säga, som det heter. Alltså som vi också gör sen i handling. Det är då magin händer. Ja, det är då det blir magi. När jag var liten, jag älskade att elda. Min mamma kallade mig för den lilla pyromanen. Och hur jag alltid tar till elden när jag känner mig orolig eller rastlös eller stressad. Hur elden alltid får mig att bli lugn och trygg. Ja, min skörd från den här eldceremonin börjar med att tacka elden för befrielsen. Jag känner mig befriad. Jag reste under min meditation. Jag kände som att jag klev ut ur en bergsklyfta. Ut på en klippa. Där Rosie satt vid elden. Så tittade hon på mig och så sa hon: nu är det dags att du flyger själv. Jag visualiserade att jag klev in i elden och så brann jag. Och med eldens determinerande bestämdhet att verkligen
hitta ett sätt för mig att stämma mig. Så när jag är stämd, sammanfogad, då är jag liksom fri och då kan jag höra och se vad som helst. Jag vet vad jag ska gå, jag vet vad jag inte ska gå. Så jag flög över en sjö och så flög jag vidare ut över skogen och så började jag se en massa eldar. Och lät mig brinna. Och då frågar jag Ellen så här, okej, men hur kan jag stanna i det här? Hur kan jag liksom ta med det här? Nu är det nice, nu sitter jag med Ellen och connectar och vi sitter och... Men det är ju, jobbet börjar ju utanför ceremonin. Hur kan jag ta med det här, den här elden, den här flamman? Och då kom månen. Och då var det den här receptiva kraften, då behövde jag göra någonting. Jag är fri.